Hej allihopa! Tjena! Hej! Dags för en utmaning. Igen! Härligt! En hel vecka har gått sen senast. Mm. Och nu är det mörkt och det tänkte vi att vi skulle utnyttja denna veckan. Mm. Det är lite spännande för många barn att vara ute i mörkret. Lite läskigt kanske, men också lite spännande. Så det här kan finnas lite olika utmaningar med det här för beroende på hur gamla barnen är och så. Precis. Men vi lägger det på den nivån så det passar dina barn. Det handlar om att gå på reflexjakt. Hur gör man då? Precis. Det finns två olika varianter, tänker jag, framför allt. En variant för de kanske lite större barnen som kanske också vågar gå själv eller tillsammans med ett syskon eller en kompis eller någonting, är att göra en slinga där man hänger upp reflexer efterhand. Tänk dig tipsrunda fast du hänger reflexer på olika vägstopp. Precis. Mm. Och du kan till och med ha liksom en skatt på slutet eller sådär. Mm. En annan variant är om du har reflexer med olika former, är att du har gjort en bingobricka i förväg och då är det enklare att göra reflexjakten inom ett begränsat område, till och med in i en villaträdgård eller en park eller på gården i hyreshusen eller någonting sånt där. Då blir det lite som orientering, att barnen ska hitta de olika reflexerna helt enkelt och bocka av att nu har jag hittat alla de olika reflexerna. Precis. Bara hänga ut lite fritt och se vilka, utan bingobricka, och göra det ännu lite svårare, och vad hittar ni här i detta området? Testa sig fram och använda en liten ficklampa och testa liksom att ta sig ut i mörkret. Det finns liksom att testa sitt mod. Att våga gå ut överhuvudtaget kan ju vara en utmaning nog. Ett tips är att inte göra som en pappa vid ett tillfälle när vi gjorde det här hemma i vår trädgård. Dottern då 2,5 hade samlat mod till sig, skulle gå ut, och det första pappan säger: titta, där hänger ett spöke! Vi fick jobba resten av kvällen på att få tjejen att liksom, men det blev bra till slut. Men det är så tips från coachen. Följ med era barn och möt dem där de är helt enkelt. Det är ju egentligen det vi alltid tycker man ska göra i våra utmaningar och verkligen aktiviteter. Mm. Och lite extra här kanske. Så ut och ha det lite mysigt. Ta på er lite varma kläder och gå ut. Ni kanske har snö om ni är glada och har tur med det. Precis. Ta med någonting varmt att dricka. Varm saft kanske. Härligt. Superbra. Ha det så bra! Hej då! Hej, hej.